2016 höll vi medborgardialogen. Vi frågade folk vad de skulle vilja se på torget, vad de tyckte om idag och vad de skulle vilja ha mer av. Som alltid när man har en medborgardialog är alltid vissa grupper underrepresenterade. Så vi sökte även särskilt upp människor med utländsk härkomst och ungdomar. Det folk ville ha på torget i Motala var det folk mest vill ha. Man vill kunna sitta i solen och njuta. Man vill kunna ha det blommigt och fint och man vill kunna ha det hemtrevligt. Man vill gå på uteserveringar och man vill ha ett torg fullt av liv. Vi sammanfattade medborgardialogen, sen kombinerade vi den med den politiska visionen för Motala 2025. Och så skapade vi ett tävlingsprogram och det är det som har legat till grunden för den här tävlingen. Utifrån tävlingsprogrammet har 4 team tagit fram 4 olika förslag. Av de teamen har vi nu valt en vinnare och den vinnaren kommer presenteras här på torget den 3 april klockan 18.00. Och du är varmt välkommen.